Att vara med i en idrottsförening är så mycket mer än bara idrott. Genom att starta en lärgrupp i samarbete med RF SISU öppnar du och din förening upp nya tankar, idéer och kunskaper. Ni lär med och av varandra och stärker samtidigt gemenskapen, ökar delaktigheten och lockar till engagemang. Vill du ta nästa steg och utveckla dig och din förening? Kontakta oss på RF SISU.